senare. Sana. Ciao. Ciao. Hej. Hej. Tjena. Tja. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Johannes Aira men kallas för Gneben. Du kallas för Gneben och du är från Göteborg låter det som nästan. Från Göteborg, jag stämmer. Ja. Och vad ska du göra för oss här ikväll? Jag kan låta som en gammal cykel som bromsar. Låter otroligt tycker jag. Jag är redan redo med vänsterhand för guldet här. Alltså. Mina damer och herrar, det är alltså dags för Gneben som kan låta som en cykel som bromsar. Ja. Ja, det här blir spännande. Aha. Otroligt likt. Nej, det här är... Men den här, hallå, det var väldigt kort. Kan vi göra lite längre bra inbromsning? Hur mycket begär du av Gneben egentligen? Men det var inte ens en sekund. Det måste ju vara... Var det här liksom... allt? Var det... Jag kan göra en sak till. Ja. Okej. Okay. Är ni med? Ja. Va? Är du inte... Va? Han hade mig vid cykeln. Ja, herregud. En sak måste man ge dig, Gneben. Du vet liksom hur man skapar en dramaturgi i ett nummer. Okej, vad säger du, Johanna? Du tryckte på krysset ju. Jag blev lite förbannad. Oj. Min relation med beatboxing är inte jättebra. Dejtade en kille som håller på med beatboxing. Alltså, och det var inte så härligt. Och du är jävligt bra på beatboxing, det ska jag säga. Killen jag dejtade, det var fruktansvärt. Det kanske var det som var problemet, ja, att han inte var bra. Jag tänkte, jag påminner så. Men lyssna Johanna, vet du vad Gneben är? Han är ett instrument. Ja, ja. Och han är också en cykel ibland. Ja, men det kan också vara ett instrument. Ja. Men om Gneben fanns i min studio. Jag kan ju bara testa dig då till exempel. Ja. Och det är så här, jag skulle vilja ha en build-up till den här refrängen. Kan du göra en build-up? Ja, det är bra. Det är mycket bra. Bra, mycket bra, mycket bra. Okej, och sen så vill jag att gå in typ i ett side-chained sweep bara. Psh. Jättebra, mycket bra. Jättebra, bra, bra Gneben. Jättebra, bra. Okej, kan du filtrera upp en build-up en gång? Filtrera upp den bara lite. Bra, jättebra. Mycket bra, bra. Bra, frekvensen ökar, det är jättebra. Mycket bra, Gneben. Mycket bra, mycket på toppen. Och cykelljudet! Han är ett instrument! Han är ett instrument, det håller vi med om. Han är också inte helt frisk, det håller vi också med om. Och han kan göra ett otroligt cykelinbromsning. Ja. De tre grejerna, det blir ett tydligt ja från mig. Helena? Och saken är den, när jag fick nu höra detta och fick liksom förklarat för mig lite grann. Nu begriper jag mycket bättre. Och därför blir det ett ja från mig också. Gott, tackar. Härligt! Johanna? Jag vet inte om det är att jag har trauma och så. Men jag håller...
Nej, jag står tyvärr fast vid mitt kryss. Det blir ett nej, tyvärr. Då ska jag avgöra det här. Ja, det så blir det ju. Ja. Klart jag säger ja till Gnev. Ja, tack. Grattis, Gneven! Ha det gött. Lycka till! Ha det bra! Du är otrolig. Tack. Men jag skulle sagt nej. Ja. Men när han gjorde det du sa åt honom så förstod jag att han hade den. Liksom. Ja. Så att det var ju väldigt grym på beatbox alltså.